Erik, är du på plats? Ja, det tycker jag väl att jag är. Och luftigt här den här gången alltså. Ja, det stämmer. Lite sån där hobby som jag har. Jag valde att framföra stycket Air utav Bach. Klassiskt Air-hänge. Jag skulle jättegärna spela någonting för er, men min luftgitarr är borta. Jag slog på AC:n i bara några sekunder och då sögs den ur mina händer in genom ett galler här borta. Och nu sitter den fast i ett filter där inne och den kommer aldrig komma tillbaka igen som det verkar. Kanske lika bra det. Var nu så snäll och guida oss in i duell nummer ett. Idag har vi tagit oss till Österskärs havsbad utanför Åkersberga, Stockholm. Ett populärt semestermål dit många sommargäster kommer för att få lugn och ro. En som inte tar det med ro utan med paddeltag ståendes är Magnus Lindstedt. Med 10 SM-guld är han inte bara Sveriges bästa utan också en av pionjärerna inom sporten ståpaddling. Stand-up paddleboard eller kort sagt SUP. Skillnaden mellan en vanlig surfingbräda och en SUP-bräda är att en SUP-bräda är mycket större. Och att vi ska kunna paddla den i alla förhållanden, även om det är brytande vågor eller platt vatten, insjö och kanal och sådär. För en sån som mig som inte ens står upp vid skrivbordet så ser det här snudd på livsfarligt ut. Och det kanske det också är, om man inte tränar ofta. Det blir ganska ofta idag. Det är förmodligen på vattnet åtminstone kanske 5-6 dagar i veckan. 5-6 dagar i veckan? Det är ju en heltidssysselsättning att SUP, låter det som. Snabbast på en SUP-bräda är man under det vi kallar för downwind-tävlingar. Alltså där man paddlar i medvind från punkt A till punkt B. Där på öppet hav kan vi komma upp ibland över 30 km i timmen då i topphastighet. Och går det för fort så kan det gå illa. Och går det illa till sjöss så kan vi förlita oss på vår nästa duellant. Sjöräddaren Kenny Hallberg. Mitt intresse för sjöräddning började egentligen väldigt tidigt. Jag var på sjön sedan jag var liten. Ja, men drivkraften är ju en kärlek till havet. Och sen att kunna hjälpa till. Sjöräddningssällskapet driver ett stort antal stationer runt om i Sverige. Och är de som tar hand om cirka 80% av Sveriges alla larm om tillbud på sjön. Det är ju alltid en pulshöjning när larmet går. Vi har 15 minuter på oss att ta oss från där vi är till att båten ska lämna bryggan efter det att det har gått ett larm. Jag är hela tiden konstant förberedd. Jag har en väska i hallen och bilnyckeln ligger i skorna. Ja, Kenny är alltså en slags stålmannen till havs. Men för att ta sig fram på vattnet krävs fler drivkrafter än bara ett gott syfte. Vad sägs om något vattenjetstråledrivet till exempel? Rescue Runnern är framtagen för två saker. Det ena är att kunna operera på grundvatten och det andra är att kunna lätt ta upp människor ur vattnet. Den gör 34 knop, det är inte jättesnabbt, men den är väldigt stabil och den har en plattform i aktern som vi kan lasta. Och det där sammantaget gör att den är fantastisk just i såna här scenarier. Och idag ska vi ta reda på vad som går bäst när det verkligen gäller. SUP-bräda eller Rescue Runner? Duellen går ut på att hämta en nödställd docka på 50 kilo 200 meter ut i vattnet och få den tillbaka i säkerhet på land igen. När duellen startar befinner sig bägge duellanterna nere på stranden. Kenny måste där få på sig en torrdräkt, hjälm och flytväst samt ta med sig walkie-talkie och nycklar till Rescue Runnern som är 145 meter bort. Sen måste han sjösätta sin Rescue Runner från rampen innan han kan ge sig ut på vattnet. SUP-paddlaren Magnus däremot kan precis som David Hasselhoff bara ta brädan under armen, springa ner till vattnet och börja paddla. Först tillbaka på stranden igen med sin docka, vinner. Blir det av? Magnus på sin 427 cm långa stand-up paddleboard. Han har 10 SM-guld i bagaget och han har ingen förberedelsetid alls. Eller blir det B? Sjöräddaren Kenny med sin Rescue Runner. Han måste få på sig sin utrustning innan han kan sätta fart mot den nödställda. Tänker man lite grann på Baywatch, men det är också ganska mycket superhjältefilm över det där. Ja, kanske lite mer än superhjälte då. Ah. Och vilken hjälte är det som vinner ikväll? Blir det den svartklädda atleten, ståmannen Magnus? Ja, då röstar ni på A. Tror ni istället på Kenny Starfighter på sin farkost, ja då röstar ni på B. Och rösta, det ska ni göra just nu, både ni här i studion och ni där hemma. 15 sekunder har ni på er från och med nu.
pappa. Surfaren. Han är ja, Mackan, är du redo att leverera lite av din så speciella visdom? Självklart. Det här med SUP. Jag provade det här med min iPad i somras. Det blev väldigt dyrt. Nu har ju faktiskt Magnus en annan sorts surfpatta som han står på. Den är 4 meter lång, fast utan Viaplay. Men Kenny, han är ju född hjälte, sjöräddare. Men ska han rädda en sjö så tycker jag att han ska rädda Östersjön. För den är lika sur som Erik kan vara en söndag morgon. Knepat att välja en säker vinnare här, men nu har ni fått lite mer hö i ladan. Ja, visa ord från en vis expert. Men hur har då lagen här i studion röstat? Vi har alltså 6 av lagen som tror på stå upp mannen Magnus och 4 av lagen som tror på sjöräddaren Kenny. Frida och Angelo, hur har ni resonerat? Ja, nej men jag har paddat lite SUP förut. Och jag är inte bra på det, så det går ju väldigt långsamt. Men vi tänkte på det här att det var i medvind så kan man komma upp i 30 km. Mm. Och det såg ut som att det blir medvind åt ett håll, men åt det andra går det långsamt. Mm. Och att vi tror att han kommer i kapp. Mm. Vi gör precis som Jussi Björling, vi beger oss till havs där vår första duell för kvällen ska avgöras. Erik och Mackan, till undsättning! Självklart, ha ingen panik, hjälpen är på väg! Välkomna tillbaka till Österskärs havsbad. Nu ska vi få se hur det går för våra 2 livräddare. Magnus med sin paddleboard och Kenny med sin rescue runner. Magnus är ju startklar medan Kenny måste få på sig utrustningen innan han kan ge sig ut i vattnet. Först tillbaka med rädda docka på stranden vinner alltså. Och där går starten. Magnus touchar vattenlinjen i samma sekund som Kenny får tag på torrdräkten. Jag tror att Magnus har medvind för det går fort ut med suppen. Här ligger dockorna och väntar. Ja, Kenny är redo för dragkedjan medan Magnus börjar bygga stora svallvågor bakom brädan. Dags för flytvästen med dubbla band i grenen. Ja, det minskar ju valmöjligheten så att säga. Och här ligger de nödställda och väntar. Och nu har Kenny fått på sig grejerna och löper mot skotern. Där ser vi att Magnus bara har 5-10 meter kvar ut till dockan. Kenny knäpper hjälmen i farten. Det var fasligt vilken speed han har på sin bräda. Och Kenny har inte ens kommit fram till sin rescue-skoter än. Där är Magnus framme vid dockan. Det här var ett kritiskt moment, sa han innan. Men han klarar det ju galant! Först nu är Kenny ute på bryggan. Magnus ställer sig upp igen. Eftersom man inte kan ha medvind åt bägge hållen så borde det gå lite långsammare tillbaka. Ja, det får väl Kenny hoppas på, för nu är Magnus på väg tillbaka. Där glider skotern ner i vattnet. Kenny är på sin skoter nu i alla fall. Och Magnus är på väg tillbaka. Nu handlar det om att förvalta försprånget som han har byggt upp. Men nu går det undan för Kenny. Kenny på väg ut, Magnus på väg in. Och där möts de. Kenny navigerar vant in vid dockan och det är inte alls samma speed för Magnus längre. Dockan väger ju 50 kilo så det är klart att det märks. Kenny iväg igen med dockan placerad bakom. Var har vi Magnus? Jo, han är snart i land. Men Kenny är snabb. Här kommer Rescue Runner. Magnus tar i så paddeln kroknar. Och här kommer Rescue Runner och han går om. Och Magnus paddlar frenetiskt. Vem ska hinna lasta av först och dra i land dockan? Och Kenny stannar där. Ja, han kommer inte hela vägen upp på land. Alltså han får dra dockan i vattnet. Och här kommer Magnus glidande ända fram till strandkanten. Men det räcker inte för Kenny går i mål där. Och lägger dockan i framstupa sidoläge. Rätt svar är alltså B. Sjöräddaren Kenny.